ta i med hårdhandskarna. Få upp grejerna. Ska jag på med den här. Den är löstande. Det är perfekt. Fixar du bra? Där vill man inte lyfta själv. Förhoppningsvis har man lite manskraft av grabbarna imorgon. Den här racka. Stora kabeltrumma. Ska in i gamla kärran där. Hallå, kompis! I där. Bueno, bueno, är bra. Ja, det blir galant. Perfekt. Du fixar. Det är bara att köra. Titta, titta, vet du, vilket är ju något. Åh, det blir bra, tror jag. Perfekt. Tackar. Varsågod. Tack för hjälpen.